Kanonbra, kanonbra. Ska jag ta din kopp också eller? Jag kan ta den. Ja. Och vet du att han egentligen inte heter Joe? Han heter Lars Bengt. Du gillar inte Joe Romero eller? Nej, det kan man inte påstå. Vadå diskopulver? Men du tycker det är så tråkigt. Varför flyttar du inte bara härifrån? Typ till Stockholm eller något? Vad mysigt ska bli att inreda barnrummet igen. Ja, verkligen. Kastar ut skon och så bara försöker han med blicken och bara dra tillbaka skon till han liksom. Du travar Sara lite här i bakgrunden, ser vi. Så öppnar man dörren genom att dra den så här. Ja, jag är jättebra på alla typer av grupper och så. Så att, Kan jag ta din också? Oj. Den var visst full. Eller nu har jag redan tagit i den och så. Så att, Är du med barn? Nej, jag skojar bara. Vi har lite samma rum med det. Jag gillar det. Eller så tittar vi på någonting annat.